Hallå! Då har det blivit dags att prata lite om straffmätning. Och, eh, ordet straffmätning kan faktiskt ge viss vägledning om vad det här handlar om. Det handlar om att mäta straffet. Alltså när eh, domstolen har kommit fram till en fällande dom, det vill säga tilltalad ska hållas ansvarig för det som åklagaren har yrkat ansvar för, så eh, återstår ju att avgöra vilken påföljd som ska utdömas. Och det görs egentligen i ja, är en ganska mycket mer komplicerad process än det som jag redogör för här. Jag gör vissa eh, förenklingar såklart. Men det görs, kan man då säga, väldigt förenklat i kanske i två steg. Där den ena handlar om att avgöra straffvärdet. Alltså hur högt är värdet på straffet? Och då kan man säga att allvarligare brottslighet har ett högre straffvärde än mindre allvarlig brottslighet. Och sen ska man också välja vilken påföljd man ska, eh, ska, ska välja då. Eh, och i den här delen utav lektionsserien så pratar jag alltså om den där första delen där man avgör straffvärdet. Och det gör vi alltså genom det som kallas för straffmätning. Man kan jobba med lite olika visualiseringar här. Jag kommer jobba bland annat med en gungbräda eller någon slags våg för att avgöra straffvärdet. Man kan också tänka sig någon form av linjal eller någon form av skala där vi liksom går ifrån lågt straffvärde till högt straffvärde. Jag kommer förklara lite grann längs vägens gång här hur jag tänker kring de här visualiseringarna. Men det här är en första del i vad jag tänker mig tre delar som handlar om straffmätning och lite introduktion här då. Grunden till det här med att vi överhuvudtaget ska syssla med straffmätning, det har vi i 29 kapitlets första paragraf i brottsbalk. Där står det att man ska, när man väljer påföljd och när man gör straffmätningen så ska man ta någon slags utgångspunkt i att varje brott har en viss straffskala. Och det här, om vi tittar lite grann i 29.1 här, vi ska se. Eh, straffskala med beaktande av intresset av en enhetlig rättstillämpning bestämmas inom ramen för den tillämpliga straffskalan. Ja, precis. Så att varje brott ska ha en straffskala. Men var vad, någonstans på denna straffskada ska vi landa? Om vi tar misshandel av normalgraden till exempel så har ju det en, en straffskala som sträcker sig upp till två års fängelse. Eh, så maxstraffet är två års fängelse för, för misshandel av normalgraden. Och minimistraffet är 14 dagars fängelse. Vi tittar bara på det. Ska vi se här? Då har vi fängelse döms för misshandel till fängelse i högst två år. Och eftersom det inte står hur kort det kortaste fängelsestraffet är, så, så är det alltid 14 dagar och det här framgår av en bestämmelse i 26 som, eller 27 kapitlet som vi inte behöver prata om just nu. Men i alla fall, då har vi straffskala som börjar på 14 dagars fängelse och slutar på två års fängelse. Men var någonstans där ska vi liksom landa? Jo, för att vi ska veta det så behöver vi alltså göra en, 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 en straffmätning. Och det här framgår egentligen av en del som kanske är ännu mer centralt än det jag citerade här då i 29 kapitlets första paragraf, nämligen den där sista meningen som jag läste där. Jag eh, tar fram den igen. Eh, eh, bestämmas inom ramen för den tillämpliga straffskalan efter brottets eller den samlade brottslighetens straffvärde. Så där har vi den här straffvärdesbestämningen, alltså straffmätningen. Sen har vi det här andra stycket som vi ska prata lite kort om nu. Vid bedömning av straffvärdet ska beaktas den skada, kränkning eller fara som gärningen inneburit. Vad den tilltalade insett eller borde ha insett om detta samt de avsikter eller mot motiv som han eller hon har haft. Det eh, ja, ska särskilt beaktas om gärningen inneburit ett allvarligt angrepp på någons liv eller hälsa eller trygghet i person. Här kan man säga att det här är lite som en inledning till det jag kommer prata om i del två och tre av det här med straffmätning. Eh, nämligen, vad är, vilka är de så kallade förmildrande respektive försvårande omständigheterna? Eh, här är någon slags introduktion till det. Vi ska alltså titta på lite olika faktorer då. Skada, kränkning eller fara, om vi börjar där. Ja, men, om vi tar det här ordet skada, så, så kan vi ju se att eh, misshandelsbrottet eh, i, i tredje kapitlets femte paragraf, det är lite hoppigt här fram och tillbaks, men jag tycker att det är rätt bra att, att illustrera med, med ett brott. Ja, och som vi alla känner till, så har vi ordet kroppsskada här. Och ordet kroppsskada finns också om vi tittar på eh, grov misshandel, så står det så här. Eh, svår kroppsskada står det. Och, och, och om vi tar synnerligen grov misshandel som vi har här, så ska vi ha eh, kroppsskadan är bestående. Så att vi har ordet kroppsskada på tre olika ställen i tre olika brott då. Det är ju normalgradig misshandel. Dessutom har vi det här ringa brottet, alltså ringa kroppsskada kan vi tänka oss i så fall. Så i fyra olika brott kan man säga då. Ringa misshandel, väldigt lite eh, kroppsskada. Normalgradig misshandel, lite mer kroppsskada. Grov misshandel, eh, lite grövre, svårare kroppsskada och synnerligen grov bestående, eh, svår bestående kroppsskada kan man säga. Så att ibland så, så när vi tittar på ett case, en situation, så kan vi få träff på helt olika brott beroende på hur vi tolkar till exempel en skada. Samma sak vad gäller skadebegreppet inom förmögenhetsbrotten, till exempel stöldbrottet. Där har vi också liksom från ringa stöld upp till grov stöld. Det kan ha viss betydelse då, storleken på den ekonomiska skadan. Men även inom ett och samma brott så har vi ju en, en skala. Så till exempel då kroppsskada, det här begreppet som vi då använder på, på flera olika ställen, men om vi, det jag har markerat här är ju då på den normalgradiga misshandeln. Ja, men vad är en kroppsskada? Hur stor, hur svår är den kroppsskadan för att den ska vara normalgradig? det avgör ju domstol och det finns massa praxis på det. Inom den normalgradiga kroppsskalan så finns det också då en, en viss skala. Eftersom straffskalan sträcker sig från 14 dagars fängelse upp till två års fängelse, så måste det ju liksom, ja men det måste kunna ha viss betydelse hur svår kroppsskadan är inom en och samma, inom ett och samma brott. Så att eh, slår du mig på käften så att jag får, får liksom näsblod och en ordentlig blåtira och, och sådär, så ja, det kanske är normalgradig misshandel. Men om du slår mig tre gånger och jag bryter näsan och tappar en tand, nu vet inte jag, det kanske är grov misshandel då, inte vet jag, men, men alltså, om vi leker med tanken att det fortfarande är en i misshandel, så är det ju en, en svårare skada än den där första exemplet jag hade. Och då kommer det såklart ha betydelse för straffmätningen. Att ja, men då trillar vi upp på de högre delarna liksom, av straffskalan inom det här brottet som vi håller på med. Samma sak är det vad gäller kränkningsbrott, till exempel förtal. Om du sprider rykten om mig på sociala medier att jag är att jag har kört för fort. Ja, men du utmålar mig så som brottslig. Det är ju ett av rekvisiten i, i förtalsbrottet. Men det är inte så jätteallvarligt. Om du sprider att jag är mördare, ja det är ju mycket större kränkning. Ja, men det är klart att då kanske vi i och för sig byter mellan normalgradig och grov, eh, eh, grovt förtal. Men om vi leker med tanken att vi är inom samma, så det är ju ändå rätt stor skillnad. Och det måste ju då påverka själva straffmätningen. Här har vi alltså lite allmänna ordalag om, om vad man kan tänka sig ska påverka straffmätningen. En sak som jag tycker är lite viktig att lyfta fram här, är insikt. Hur väl förstod jag att, att det skulle bli en så här svår kroppsskada som det blev? Eh, eh, hade jag förmåga att verkligen förstå konsekvenserna av mitt agerande? Ja, då ska det liksom vara lite som gör att det blir lite försvårande. Nej, jag hade inte riktigt den förmågan. Då ska det bli lite förmildrande istället om man tänker så. Avsikter och motiv, då ska vi inte tänka på uppsåt eller oaktsamhet. De här subjektiva rekvisiten. För de, eh, det, det är en egen historia. Det avgör ju helt vilket brottet är. Tar vi misshandel så är det ett uppsåtsbrott. Och samma objektiva förutsättningar, objektiva rekvisit, till exempel kroppsskadan, finns ju i ett oaktsamhetsbrott som heter vållande till kroppsskada. Men då är det helt olika brott. Liksom. Inom ett och samma brott kan man ju också liksom ha eh, olika avsikter. Om du slår mig och vill att det ska bli en jättesvår kroppsskada, men du, du lyckas inte riktigt med det, utan det blir vanlig kroppsskada. Så, så ska det vara liksom försvårande, kommer vi se, att du faktiskt ville att det skulle bli en svårare effekt än det du faktiskt upp, uppfyllde, eller än det din handling eh, resulterade i. Så att här, lite olika sådana här eh, grundläggande grejer som kommer påverka straffmätningen. Vi kommer ta mer detaljer i de två återstående delarna i den här delen av lektionsserien som då handlar om straffmätningen. En sak som också är viktig att slå fast är att fängelse är en svårare, alltså strängare påföljd än villkorlig dom och skyddstillsyn. Och det här har jag pratat om i någon annan del tror jag, att det finns någon påföljdstrappa där vi har lägst ner på påföljdstrappan så har vi eh, böter. Och sen så nästa steg är villkorlig och sen har vi skyddstillsyn och så, så, så det översta trappsteget där har vi fängelse rättspsykiatrisk vård är lite svårplacerat här, men det har, ett, liksom mäter sig med vad gäller eh, straffets tyngd som fängelse, men kan ju komma in även tidigare. Eh, det där pratar jag om i en helt annan del av den här lektionsserien. Så det här är också viktigt att ha, ha med sig, liksom att när när straffmätningen sen ska övergå i någon form av val av påföljd som vi kommer till längre fram i den här lektionsserien. Då ska vi ha med oss det. Liksom att vill, har vi ett brott med väldigt högt straffvärde, ja, men då kanske det inte finns något alternativ. Då kanske det är fängelse som vi ska utöma eller rättspsykiatrisk vård. Är det lite lägre straffvärde så kommer vi kunna se att ja, men då kan vi välja villkorlig dom istället. Eller skyddstillsyn. Så att eh, det här med straffmätningen har liksom stor betydelse för vårt val av påföljd sen också. Sista delen här i min introduktion till det här med straffmätningsbegreppet. Då har vi, kommer jag i två efterföljande delar här nu då prata om försvårande omständigheter respektive förmildrande omständigheter. Försvårande omständigheter är saker som ska liksom göra om vi då vill visualisera det här med straffmätning på, med någon slags gungbräda eller ja, våg eller vad vi vill kalla det här som jag har ritat här. Då, då, då är det saker som ska liksom tynga ner den här sidan mot en strängare påföljd. Så plussar vi på försvårande omständigheter här så kommer vi liksom få en, en strängare påföljd, ett högre straffvärde och därför en strängare påföljd. Plussar vi på massa förmildrande omständigheter, ja men då tippar liksom gungbrädan ner här mot, mot de lägre delarna utav straffskalan. Då får vi ett lägre straffvärde och en, en mildare påföljd. Eh, så vi kan, Alltså illustrera det här med straffmätning och straffvärde på lite olika sätt. Det här är ett exempel som jag kommer ta flera gånger. Jag har också pratat om det här redan nu då med någon slags straffskala där vi har ett straffmax och ett straffminimum för respektive brott. Och att vi behöver liksom mäta, avgöra någonstans värdet på just den här handlingen. Var någonstans på den här skalan ska vi hamna då? Okej, så det var en liten introduktion till begreppet straffmätning och straffvärde. Och i två följande delar här kommer jag alltså prata om försvårande respektive förmildrande omständigheter.